Tack. Nästa frågeställare, Johan Nissinen, SD. Varsågod. Herr talman, Europarådet har i en ny resolution kommit med en respons på hur vi ska hantera terrorism och radikal islamism i Europa. Den belyser vikten av att inte skapa en stigmatiserad bild av muslimer i ljuset av terroristernas hävdande att agera i islams namn. Samtidigt framhåller resolutionen att vi måste vara medvetna om att dessa jihadister var fransmän födda och uppvuxna i utanförskapsområden och att det fanns unga muslimer som stödde terroristerna i sociala medier. Europarådet uppmanar därför länder i Europa att bekämpa segregation, diskriminering och våld som grogrund för religiös fanatism och hitta lösningar för att förhindra uppkomsten av radikal islamism och terrorism samt behovet av en konkret gemensam europeisk plan mot hotet från jihadister. I Sverige är det uppenbart att vi har problem med den typen av segregation och utanförskap som resolutionen talar om. Och Säpo har varnat för terroristceller i Sverige. Vilka åtgärder avser statsrådet Anders Ygeman att vidta för att leva upp till resolutionens intentioner? Tack. Tack, statsrådet Anders Ygeman. Herr talman, vi har ju precis aviserat från regeringens sida att vi ska ha en ny nationell strategi mot terrorismen. En av de centrala delarna det är just det förebyggande arbetet, förebyggande radikalisering. Vi har också aviserat att regeringens samordnare mot våldsbejakande extremism, Mona Sahlin, kommer få ett vidgat uppdrag och mer resurser för att också kunna ta tag i de här delarna. Så sammantaget har vi ett brett batteri av åtgärder för att kunna komma till rätta med detta. Tack. Följdfråga, Johan Nissinen. Just det. Herr talman. Detta är en resolution som hela svenska delegationen röstade för och jag hoppas att statsrådet tar den på yttersta allvar. Jag ser positivt att ni faktiskt kommer med, men jag tror att vi behöver mer konkreta förslag för att en ansvarslagspolitik som lett till att riskerna av förekomsten av radikal islamism och jihadism och terrorism har ökat i Sverige. Det måste verkligen tas på största allvar. Så, tack. Tack, statsrådet Anders Ygeman. Herr talman, vi tar naturligtvis de här frågorna på största allvar. Inte främst för att Europarådet har antagit en resolution, utan för att vi ser hotet. Det är det som är grunden. Vi har sagt att vi ska ha en ny nationell strategi mot terrorismen. Den kommer att förläggas den här kammaren, förhoppningsvis innan sommaren. Så vi kommer att kunna ta ställning till konkreta åtgärder. Redan i december tillsatte regeringen en utredning om att kriminalisera deltagande i terrorresor. Men också om organisering, finansiering och rekrytering till terrorresor. Den utredningen förväntas vara klar i juni. Och vi hoppas kunna lägga en ny lagstiftning på riksdagens bord innan det här riksmötets utgång. Tack.